Tjenare, tjenare. Oj, vad kylen är tom. Nu måste vi faktiskt åka och handla. Och när man åker och handlar i Spanien så är det lite annorlunda än när man åker och handlar hemma i Sverige. Det är inte riktigt samma utbud, samma varor. Och man får liksom planera lite annorlunda och kanske hitta substitutvaror för saker som man inte hittar i affären. Så därför tänkte jag prata om varor i Spanien som är knöliga att få tag på. Eller man bör ta med sig hemifrån för att få med sig det man gillar och vill ha. Så välkomna till dagens avsnitt av Tommys tisdagstips. Ja, då är vi tillbaka i köket. Vi har handlat våra varor. Det är inga konstigheter. Det man lär sig när man är här nere är att man får hitta komplementvaror. Alltså andra typer av varor än vad de man är vana vid. Ni behöver inte tänka på att leverera något till oss nu. Det är inte det som det här videon handlar om. Men jag tänkte bara flagga upp för er vilka grejer som vi har haft svårighet att få tag på. Eller att man får hitta andra alternativ. Eller att man kan hitta det, men det är bra mycket dyrare här i Spanien. Så om ni är beroende av något av de här grejerna, så köp med er det ni vill ha mer. En del köper ju med sig knäckebröd. Det går att få tag på knäckebröd här. Det är något dyrare, men ta med er lite knäckebröd, men det går att få tag på, som sagt. En annan grej är ju gröt. Jag gör ju gröt ganska ofta. Där har vi ju hittat alternativ till den vanliga havregrynen. Den är mycket vitare, det beter sig lite annorlunda, det blir lite klibbigare på något sätt. Men det går att få tag på grejerna, man får bara lära sig och googla lite vad heter egentligen havregryn på spanska. Jag kommer inte ihåg. Sen har du grädde, vad heter det på spanska? Vad ska jag leta efter? Vad ska jag fråga efter när jag frågar i en spansk butik? Ja, men grädde var typ nata. Ja. Sånt där. Det är bra att ha telefonen med sig när man är ute och handlar i alla fall. En annan grej är när man handlar vin. I Sverige så finns det väldigt mycket bag-in-box, eller om man åker till Tyskland så också mycket bag-in-box. Här finns det knappt bag-in-box. Här köper man bara vinflaskor om man ska köpa vin. Och det är väl trevligt och gött. Och då är det viktigt att ha med sig en bra vinkork. Tänk på det. Ni kan också köpa en vinkork. Då är det viktigt att ha med sig en bra vinöppnare. Det kan man köpa här nere också. Men har ni en, ta med den. För om ni dricker vin så kommer ni behöva en liten vinöppnare. Men andra grejer som vi också har märkt är Resorb. Gillar vi Sveriges, jag vet inte om det är Sveriges. Men att ta med sig Resorb hemifrån om man dricker det. Det är ju ganska varmt här nere i Spanien, så det är ganska bra att ha med sig lite vätskeersättning av något slag. Snus är en sån grej som inte är så lätt att få tag på här nere. Det går ju att få tag i svenskstäderna, men den är lite dyrare och den är kanske inte så färsk. Så därför kanske man måste ta med sig ett litet lager av snus om man åker från Spanien. Från Sverige till Spanien. Andra grejer som vi har märkt att som vi saknar eller inte hittar så lätt, det är i godisvärlden. Där har du saltlakris, är en sån grej som är lite lurig att få tag på. Vi har inte letat så mycket egentligen, men Sara älskar det, så hon hade gärna hittat det på lite fler ställen. Sen har vi plockgodis, den typiska svenska plockgodisen som är lurig att hitta alternativ till. Nu är inte vi godisfreaks liksom, men det är ändå, det finns inte. Ahlgrens bilar är en sån där grej. Marabou-chokladen, det är liksom också lurigt att hitta. Man får hitta andra alternativ. Men däremot så kan det finnas på en del butiker en internationell hörna där de har produkter från hela världen. USA, amerikanska produkter, indiska produkter, svenska produkter, finska produkter, norska produkter. Jag vet inte vad det är för fler länder vi har i världen, men det är de som jag kommer på just nu. Men där kan man ju hitta de Ahlgrens bilar, men då som sagt de mycket dyrare. Jo, andra grejer som kan vara knöliga eller egentligen obefintliga, det är den rökta skinkan. Den svenska salta rökta skinkan. Ja, de är väldigt bra på kött här i Spanien. Men de är inte så bra på salta grejerna, tror jag. Det har med att göra. Så rökt skinka vet jag att hade vi haft en större frys eller en stor frysbox, så hade Sara tagit med sig väldigt mycket mer rökt skinka. Så det är ett hett tips att ta med sig lite extra rökt skinka. Men sen tar den slut och så får man hitta andra alternativ på det i alla fall. Det kan ju finnas då som sagt i butiker, i svenska butiker eller så. Men
Vi har i alla fall upplevt att den rökta skinkan inte är lika rökt eller salt. Och när vi ändå pratar om salt kött så är det ju bacon, den svenska, den vanliga baconen hemma i Sverige. Den är också väldigt lurig att få tag på här. Bacon i all ära och de har väldigt mycket olika typer av kött och grejer. Men det är inte riktigt samma bacon. Det är någon annan form av bacon. Lite svårt att förklara det där. Men den är inte lika salt. Blir inte lika knaperstekt. Ja, det är inte helt hundra. Andra grejer som är... Det är ju grillost. Eller halloumi. Det har vi hittat ett alternativ på, men den är ju då väldigt dyr. Och det kanske är lika dyr då som i Sverige, jag vet inte. Men där har vi hittat ett supplement som ersätter det. Men annars är den inte alls samma typ av grillost som man är van vid. Eller halloumi, eller vad man nu gillar att käka där. Sen kommer vi till lite mer typiska svenska grejer som säkerligen går att få tag på massa i svensk butiker och sånt. Det är ju kaviarn. Det är sillen, det är knäckebrödet. Det är ju ganska vanliga svenska grejer tycker vi, men helt ovanliga här i Spanien. Som sagt, knäckebröd går ju att få tag på. Det finns faktiskt den här Vasa knäcke, men den är då dyrare. Jag tror ett sånt här litet pack kostar lika mycket som ett stort pack med dubbla sådana där då i Sverige. Så det var väl en grej som vi tog med oss första gången vi åkte iväg. För Sara var nästan beroende av knäckebröd. En annan grej är ju pilsnerkorv. Bullens pilsnerkorv till exempel. Den går ju inte att få tag på riktigt här. Det finns säkert i svenska butikerna, men det är inte riktigt så enkelt. Det är ju ganska smidigt att ha en sån Bullens pilsnerkorv stående. Så att man kan göra en liten enkel lunch någon gång om man bara vill göra något snabbt och enkelt. En annan grej är det här med riskakor. Vi har ätit rätt mycket riskakor i våra dagar. Och här i Spanien får man inte tag på samma riskakor som hemma i Sverige. Så är Spanien. Sverige. Utan här får man hitta andra komplement till riskakor eller andra typer av riskakor. Tunna rackare och knöggliga rackare. Inte de här snygga, flata riskakorna som vi är vana vid. Nej, det går att hitta alternativ i alla fall. Det kan jag säga. Sen på riskakan brukar vi ha mjukost på tub som man kan klämma ut så här med kanske räkost eller renost eller något sånt där gött. Men det har vi inte hittat alls någon sån. Det finns väldigt bra alternativ på bredbar ost då, som Philadelphia eller något sånt alternativ. Men det, just den där på tub, den finns inte här. Kavlig mjukost, säger man. Nej. Sen har vi det här med kryddor. Det som vi har sett är en viktig grej som vi många av oss som använder, det är tacokryddan. Den går säkert att få tag på, men vi har inte hittat några alternativ riktigt här i Spanien. Det vi har gjort då är att köpa med oss tacokrydda. Och då finns det så här tacokrydda på en liters, eller vad fan, hur stor är den? En stor sån här som man öppnar, tetrapack typ, tetra tacokrydda. Det finns sådana här påse, de är väl lite dyrare kanske. Men den här tetra-varianten är riktigt bra att ha med sig. Om man nu vill ha tacokrydda. En annan grej i den kråksången då är köttfärsen. Den är mycket mindre malen. Så det är lite större bitar av det här. Så det är lite annorlunda att käka tacos här nere i Spanien. Däremot finns det ju de här kryddorna med salsasåser och grejer till taco-grejerna. Och även chips och sånt där. Så det är inga konstigheter att få tag i övriga taco-grejer. Men just köttfärsen och tacokryddan blir lite annorlunda. Men vi har med oss tacokrydda från Sverige då. Andra kryddor som kan vara lite luriga att få tag på är ju grillkryddan. Den, jag vet inte, den kanske heter något annat, barbecue-krydda. Vi har försökt testa sådana, men det har liksom inte, det har inte liksom varit samma, svårt att förklara där. Men ja, sen har Aromat är också en sån där grej som många kanske använder. Finns inte riktigt heller vad vi har hittat. Sen även örtsalt, det är också en sån som jag använder på mackan ibland. Och sen har vi inte letat så mycket, men jag tror pommeskryddan är väldigt svår att få tag på. Det finns säkert i massa butiker som vi inte har hittat, men vi har inte letat. Ja, ni fattar. Sen kommer vi till det viktigaste. Det som de inte har löst här nere, det är bearnaisesåsen. De är helt värdelösa på bearnaisesås. De tror att bearnaisesås är remouladsås. Jag har köpt bearnaisesås i tre olika former och alla smakar remouladsås. Jag vet inte hur de har tänkt där. De har inte riktigt fattat det här med såser. Salsa heter det ju på salsasås. Det är ju salsa betyder ju sås på spanska. Så beställer man bearnaisesås på restaurang däremot. Då kan det komma bra.
Och speciellt på restaurangen som man fokuserar lite grann på svenska produkter. Eller som plankstek. Jag fick en riktigt bra bearnaisesås. Men de har liksom inte koll på det här med bearnaisesås i Spanien. Så vi har ju till och med fått skickat av oss av en tittare eller en följare som skickade bearnaisesås på påse. Alltså jag fick ju tips av min brorsa att man kan göra bearnaisesås själv. Men jag är inte riktigt en kock sådär. Ni ser ju att jag står i köket nu, men det är liksom inte, det är bara fake. Det är Sara som står här och hon gör inte heller den här bearnaisesåsen. Men jag har fått recept på hur man ska göra bearnaisesås och det är jättebra. Men jag gillar att köpa bearnaisesås och det finns massa olika goda sorter hemma i Sverige. Och så finns det inte bearnaisesås här i Spanien. Alltså det är jättekonstigt. Bearnaisesås, ta med er det om ni vill ha det. För det finns inga bra utbud här nere. Nej, men vi saknar egentligen ingenting förutom snus då. Och min mamma saknar jag. Men det är väl egentligen ingenting annat i produktväg som vi inte kan leva utan. Vi ställer ju om. Vi ska ju bo i Spanien i tanken liksom. Så att vi har ställt om helt och ja, vi behöver inte sill. Skulle vi verkligen, verkligen vilja ha sill så går det ju att hitta. Behöver vi verkligen, verkligen ha Marabou mjölkchoklad? Det går att hitta. Ja, men det var väl allting jag tänkte ta upp i det här avsnittet. Jag hoppas ni har fått en lite information om hur det funkar här nere. Jag har säkert missat massa, så lägg gärna på i kommentarerna om ni har några fler grejer. Eller ställ frågor om det är några produkter som ni undrar över som vi inte har tagit upp nu då. Det här var allt från Tommys tisdagstips.